Jeg halte jeg et symfoni påskar jeg. Ja. Kan jeg sætte mig? Hæ? Ja. Kusser jeg til? Bækker mig her nu, eh? Ja, bare sæt mig. Den kan være nu. Bækker mig her? Ja, du bækker mig her. Tar du den? Tar du den? Ja, ja. Til risen av bøftene. Ja, tror jeg det. För gentir vill jag häva, är ofta ringt och siga. Vill jag häva, torra vaska, baka, bollar och tiga. Einans penir, dreingir, vi yvirvoksnum, vøddum och yeah. Teir och fleiri, som slettis, ikki megna det. Stór, krøv, flottar bilar, och mangan, feittut, vi voksi. Och i hárinum, och blóðreyð, hjärsta sár. Gentir, mangan, seta, krøv, torfur, eru. Här mangan, skrua, leysir, och torra, höjla, peru. Gentir hava og kjurata, harri sitir som ta skrata. Skekva nurta, skita gott og smuili som mega flott. Ja, fært du bæra, høy mun sånt, lad okkon taka okkar fang. Gentir nær vi dårna skola, vi en kaste släppa lulla. Gentir er vita, kerar og penar. Vilja hava dronje, vi hjärsta og krem har. Vart hjärsta, gott linde og sjöld sms'ir. Gentir er undervers, uppe på det bäst. Elsko vi og ejo, tar kina så rei. Röra mot hjärsta, ta er och funna grejer. Har det som slör, så petta brunner eja. Ett blivliga kyss i henne nöss, så reja. Oh my god, nu vill jag sputja. Kanst du inte bära sutja? Fär du bära höj mot sånt du hälter du vera kärlas gång. Nu måste vi inte vera så här. Kom och lära när vera med varandra. Man törrar gänga här och där. Lursta lucka, höj nu här. Gentir häva och kyrata. Här i sitter som tar skratta. Skäck vad nu tar skita gott. Och smuile är som mega flott. Ja, fär du bära höj mot sånt. Lät och kontäka och är folk. Gentir när vi dörna skola. Vi en kastet släppa lulla.